Malmö stad arrangerar en konstutställning som heter Nya svenska flaggor, där färgerna i svenska flaggan används i avbildningar av flaggorna för olika invandrargruppers hemländer. Och vi har nu med oss Nima Gholam Ali Pour som är riksdagsledamot och lokalpolitiker i Malmö för Sverigedemokraterna. Välkommen Nima! Tack så mycket. Jag är inte lokalpolitiker egentligen. Jag har lämnat min plats i kommunfullmäktige. Okej. Men du är Malmöbo, eller? Det är jag, det är jag. Och jag är riksdagsledamot från valkrets Malmö då. Så. Precis. Mm. Och du, det här som du har reagerat på, det är väl då ett uttryck för en vilja till inkludering i Malmö och det nya Sverige av nya svenskar. Vad tycker du om det här projektet? Jo, men det jag tycker är att man skapar en viss splittring i ett samhälle där det redan råder ett stort kulturellt utanförskap. Alltså, om man åker till Rosengård här borta och frågar människor där var de kommer ifrån, det är få som säger att de kommer från Sverige. Alltså, det är redan på det sättet att människor inte känner att de är en del av den svenska identiteten. Och då väljer Malmö stad att splittra människor ännu mer genom att helt enkelt uppmana dem att inte ställa sig bakom den svenska flaggan som förenar oss, utan ställa sig bakom en ny svensk flagga, som konstutställningen heter, nya svenska flaggor. Apropå just det, vad tänker du här att den så att säga riktiga svenska flaggan borde fylla för funktion för invandrare, olika invandrargrupper, människor som kommer till Sverige? Det är ju att det skapar någon sorts symbol för någonting som vi alla kan ställa oss bakom och för vissa normer och värderingar i det här landet som man borde anpassa sig till och ställa sig bakom. Fast vad man gör nu med de här nya svenska flaggorna, man säger ju att du behöver inte anpassa dig till Sverige, utan du kan ta fram din egen flagga och snart kan du ta fram dina egna normer och värderingar också om du vill. Och man hyllar helt enkelt det här mångkulturella samhället. Och det här ingår i en trend som man ser hos Malmö stads styrande politiker, där de också finansierar muslimska högtider och arabiska filmfestivaler för att helt enkelt anpassa Malmö stad till främmande länders kultur. Mm. Jag tänker här att det är en sak vad politiker vill, så att säga, och i det här fallet då socialdemokratiska politiker framför allt. Men när vi tänker på de människor som kommer hit ändå, skulle de tycka det vore märkligt om Sverige sa att i Sverige så har vi en enda svensk flagga och det är den vi står bakom? Skulle inte de flesta tycka att det är ganska naturligt ändå? Jo. Alltså, jag tror att de flesta som kommer till Sverige, de kommer hit för att de vill bli en del av det här landet. Jag hade faktiskt en gäst hos mig under sommaren och när han var här, han sa, var är svenskarna liksom? För när man kommer till Sverige, man ser ju allt möjligt förutom liksom den svenska kulturen och den svenska identiteten. Och Malmö stad styrande politiker, de förvärrar ju detta genom att lyfta fram någon sorts mångkultur som de själva politikerna flyr ifrån egentligen. För ingen är nöjd med det här mångkulturella samhället egentligen. Till och med de invandrare som kan, de flyttar ju från områden som Rosengård. De vill ju att deras barn ska gå i skolor med andra etniska svenska barn. Så det är inte så att någon är nöjd med det här mångkulturella samhället. Ändå fortsätter Malmö stadsstyrande politiker splittra och splittra genom att marknadsföra sådana här konstutställningar som i grunden är groteska. De kan ju ha sin konstutställning, men Malmö stad som en kommun borde inte ställa sig bakom det. Du skriver på Facebook bland annat att en av de flaggor då som nu har blågula färger är Islamiska republikens flagga, alltså den iranska Islamiska republikens. Vad tänker du som själv har flytt Iran om det här? Jo, alltså både jag och många andra som har flytt från Iran känner ju att den här flaggan som representerar så mycket våld och förtryck, att man liksom klär den i blågula färger, det är ju fruktansvärt. Alltså det visar ju att när de har tagit fram den här konstutställningen, de har inte tittat närmare egentligen på vad är det för bakgrund som finns här borta. Vad finns det bakom de här flaggorna? Man har också tagit Turkiets flagga och klätt den i blågula färger. Jag tror många kurder idag
känner att det står för en viss förtryck som har drabbat dem och deras familjer. Alltså hela den här utställningen är rätt ytlig och man har inte tänkt efter här vad det här kan symbolisera för många grupper, också för invandrare som ställer sig bakom den svenska flaggan och vill bli en del av det här landet. Plötsligt lägger man fram en blågul flagga och säger att det här tillhör dig liksom. Och det är många invandrare som inte tänker så, utan man stödjer den svenska Nej. flaggan. Du, avslutningsvis här, vi har ju just nu också en debatt om koranbränningar och islamkritik i Sverige. Och nu har ju faktiskt till och med en del borgerliga politiker i regeringen sagt att kan man inte acceptera svensk yttrandefrihet, då kanske man inte ska bo i Sverige. Menar du att vi ska tänka likadant kring svenska flaggan här? Att ser man inte svenska flaggan som sin symbol, ja, då kanske man inte ska bo i Sverige. Är det så du menar, eller? Det är en rekommendation. Man kan bo i Sverige, men det är inte så att man kommer trivas här om man är emot den svenska flaggan och emot svenska traditioner och normer och allt som är svenskt. Då borde man kanske faktiskt flytta till ett land som speglar ens identitet. Och det är mer en rekommendation för att man ska trivas som människa. Nima Gholam Ali Pour, tack så mycket. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks.